Så då är det okej. Okej. Det är riktigt mörkt och fint här så att alla ser. Jag ser något ljus i alla fall på själva föreläsaren. Ja, har vi någonting du kan lysa upp med? Ja, jag är lite innan. Jag har skärmarna. Ja, precis. Skärmen kanske? Ja. Ja, vi kan ju börja med tempo och sen får vi släcka ner så folk ser om det i början. Så. Jag tror den är bättre med tempo. Så. Men hur blir det på videokameran och titta på väggen där? Vi kan göra så här, kan sätta på lite mer ljusstyrka på. Ja, men man ser ju... Jag såg ju lampan på halvfart, men... Okej. Okay. Jag kör upp den på lite mer. Okay. Jag måste åka om 10 minuter. Det var ju bra tajmat. Så. Så, ja. Men det här funkar. Det här blir bra. Jättebra. Då kör vi. Yes. Men fundera på om vi ska ta och... dra bort projekten så vi får ännu större bild, för det blir bättre i videon. Tänkte jag att det går att dra bort. Dra bort den ett till då. Då får vi lite större bild. Men Johan, jag måste dra här sen om 5 minuter. Okay. Ja. Vi kan ju se det här sen om du vill. Ja, jag kan se filmen. Vi spelar in det. Vi kan se filmen sen. Ja. Ingen director's cut. Ja. Blir det bra? Ja. Vi ser det. Ja, vi kan ju släcka ner efter en stund kanske, när du går igen. Ja, det är vi får se. Jag kommer behöva lite hjälp här sen med för de här två skärmarna, så tänkte jag att vi kör lite hjälp sen också. Så. Ja. I alla fall, tack för att jag fick komma hit. Trevligt att komma hit och presentera någonting roligt för entusiastiska, intresserade människor från olika håll. Vad jag tänkte prata om idag är, titeln på det här är The C++ Standard Libraries in a Game Engine. Och tanken här är att ge lite idéer på vad man kan göra med just C++ standardbibliotek. Därför att de kan hjälpa oss väldigt mycket med att just standardkomponenter. Som någon uttryckte här innan. Om man sitter och programmerar vanlig C och så sitter man och tar just det med en lista. Så där finns ju redan C++ standardbibliotek. Jag tänkte slå ett slag för hur man kan använda detta. Jag tänkte ta en liten grafikmöter som jag har skrivit som exempel. Så det här är ett presentationsforum för amatörspelutvecklare, så är det ju också på sin plats att ta med sig någonting som man själv har gjort. Så det kommer jag använda. Vad gör jag då i vanliga fall? Jag jobbar professionellt med C++ sedan cirka 15 år tillbaka. Har jobbat mycket i olika industrier, telekom framför allt visserligen, men jag har även jobbat inom automotive, lite grann inom försvar och flygindustri också. Och idag jobbar jag med software engineering uppgifter kan man säga inom ST Ericsson. Det jag sysslar med framförallt kodningsregler, hur vi ska jobba, hur vi ska organisera mjukvara, flera hundra utvecklare ska jobba med kod som ska leva i många år. Det är det jag sysslar med i vanliga fall, så i vanliga fall sysslar jag inte med spelutveckling, utan det här är en ren hobbygrej för mig. Men som också håller igång mitt eget programmerande en hel del. Jag sitter tyvärr och jobbar med lite väl mycket administrativa uppgifter idag, så det är rätt trevligt att programmera lite också. Då får man göra det på fritid. Vi ser om det funkar. Det funkar det. Exemplet jag kommer att använda är The Tango Engine, eller TE som jag kommer kalla den här. Det är min egen lilla spelmotor som jag har skrivit koden för och en god vän till mig har gjort grafiken till. Det är en liten prototypmotor som i princip kan göra rendering av land och vatten. Det låter inte så mycket, men den har innehållit lite grann teknikstudier som gör saker och ting hyfsat rätt i alla fall. Bland annat så innehåller den rätt så schyssta curling-algoritmer för att plocka bort grafik som inte ska ritas till exempel. Och det kommer jag att ta upp här. Jag kommer använda den som exempel på hur man kan använda standardbibliotek. Och det här kommer då som sagt att handla rätt mycket om temat. Det här är standardbiblioteket och de templates som man kan använda för att bygga schysst kod. Och specifikt så kommer jag prata en del om vad man kan använda standard list till exempel. Standard set, map, multimap och så vidare. Och ge lite exempel på hur jag har använt dem i spelmötena. Jag kommer ge lite översiktliga kodexempel med brottstycken från koden och förklara lite grann hur jag har använt dem i motorn här. Och jag kommer att ta upp några användbara trick man kan ha dem här till också, som är lite mer generella än bara just en spelmotor.
som man kan ha några komponent. Och då, bra fråga. Varför ska man använda C++ på standardbibliotek? Ja, man kan i och för sig komma upp med ganska många argument för varför man inte ska använda det också, men det är portabelt. C++ i sig är portabelt. Och C++ är portabelt i de flesta spelplattformar, vilket är en ganska trevlig egenskap. Och C++ standardbibliotek ger en massa färdiga saker som ni slipper skriva själva. Till exempel länkade listor, binära sökträ, snabba algoritmer för att göra sökningar, hålla reda på saker i minnet. Och det hjälper alltså att bli mer portabla. Skriver man kod på standardbiblioteket får man mer portabel kod. Det är vältestat. Det är som sagt trots allt standard. Det är alltså så att några av de bästa C++-utvecklarna i världen har varit med och spesat ut detta och skrivit grunderna i det och tagit fram specifikationer för det. Bland dem är Björn och Störstedt själv. Och, som jag sa, de här väldigt användbara koncepten i datavetenskap, datastrukturer och algoritmer, sånt standardbibliotek har varit. Och portabilitet är ju förbaskat viktigt idag i vår värld. För att, tänker man spelutveckling, tänker man oftast multipla plattformar. Det är sällan man utvecklar ett spel för en enda plattform. Det blir för dyrt, man får en för liten publik, man vill ha det till exempel spelkonsoler och mobiler, eller spelkonsoler, mobiler, PC och så vidare. Därför så naturligtvis portabilitet blir viktigt, och att isolera target-specifik kod, alltså kod som är skriven på en viss plattform ska vara isolerad, det är en del av det hela, som man kan bryta ut den. Byta den koden mot någonting som är specifikt för en annan plattform sen. Så att modularisera sin kod och isolera sånt som är specifikt för ett visst målsystem är inte jätteviktigt. Och att använda så mycket standardkomponenter som möjligt, sånt som finns porterat till de olika plattformarna. Till exempel, vill man skriva ett väldigt portabelt spel är det ju betydligt bättre att använda sig av OpenGL än att använda sig av DirectX, för OpenGL finns portat till flera plattformar. En av de här komponenterna är just C++ standardbibliotek. Det finns dock en sak som man ska nämna med detta, som jag var inne på i en diskussion med någon här i förväg. Och det är faktiskt det att C++ standardbibliotek är så pass komplext att det faktiskt oftast beter sig lite annorlunda i lite olika implementationer. Det är en fara med det. Och därför, ska man bygga någonting portabelt på ett C++ standardbibliotek, så ska man också vara noga med att se till att man använder samma implementation av standardbibliotek på sina olika plattformar. Och det ska jag prata lite grann om lite senare här. Och som sagt, det här är vältestat. Det har använts i miljarder rader kod ute i verkligheten. Kommersiella C++-implementationer som använder C++-standardbibliotek till allt möjligt. Och det här är alltså skrivet som sagt av några av de mest duktigaste utvecklarna vi har inom C++. Björn Störstedt själv, som uppfann språket en gång i tiden, har varit med och utvecklat. Och det finns flera versioner tillgängliga. Men som jag sa, man ska vara lite försiktig där med portabiliteten, just därför att det kan skilja sig åt lite detalj. Och om vi då går till datavetenskapen, till hard computer science här, så är det som så att standardbiblioteket har en massa saker som ses i standardbiblioteket inte har. Länkade listor, prioritetsköer, det här konceptet sets, alltså att man har datastrukturer som automatiskt ordnar sig, så man får saker och ting i ordning. Man behöver sortera, men man håller sig själva sorterade. Och andra, mycket användbara koncept. Och det här är grundbyggstenarna i modern datavetenskap. Det här ska vi använda när vi skriver kod. Det gör att vi får mer effektivt kod, helt enkelt. Det är inte speciellt svårt att skriva en länkad lista, så egentligen så kunde man säga att jag har vad behöver standardbiblioteket till. Jag tänkte bara använda länkade listor. Jag håller med, det är inte svårt att skriva en länkad lista. Men när man inte skriver en länkad lista som verkligen beter sig rätt och debuggar den och så vidare, det är bara onödigt arbete, för vad man gör är att man uppfinner hjulet en gång till. Finns det någon som har skrivit en riktigt bra länkad lista, använd den. Och överhuvudtaget, modern mjukvaruutveckling, och särskilt spelutveckling skulle jag vilja säga, eftersom spelutveckling ofta har väldigt korta ledtider. Om man kommit ut med ett bra spel så vill man släppa en uppföljare snart. Måste vara baserad på komponentbaserad utveckling. Man måste ha komponenter som man kan plocka ihop och få passa ihop. Helt enkelt plocka bra komponenter från olika håll. Nu den här Tango Engine som jag kommer att visa lite grann exempel på här. Där har jag gjort precis detta. Jag har använt C++ standardbibliotek. Jag har använt
bullet för fysiken till exempel. Jag har använt gratis implementation av XML för XML-parsning och så vidare. Har någon annan skrivit det och det fungerar och det är bra, använd det. Och för övrigt skulle jag vilja slå ett slag då också för det här Bullet Physics Library om ni ska göra egna små projekt, för det är faktiskt riktigt bra. Det är lätt att använda också. Och som jag har sagt där, man ska vara lite försiktig med det här att det är standard, därför att det kan bete sig lite grann i olika utkanterna. Så för att ta ett exempel, i mitt jobb så körde vi test på C++ standardbibliotek där vi körde det dels på en ARM-processor, det vill säga det man normalt sett har i inbyggda system och mobiltelefoner och liknande. Och så körde vi samma grejer på en PC med Microsofts implementation av standardbibliotek. De betedde sig lite olika i utkanterna vad de gjorde. Lösningen på sådana här saker är antingen så skriver man någonting själv, eller så ser man till att använda sig av en standardiserad och samma kod för standardbiblioteket på båda. Ett förslag som jag faktiskt skulle vilja lyfta fram här är Apaches implementation av standardbiblioteket. Man kan helt enkelt ladda ner detta och byta ut, istället för att använda Microsoft CD-filer och Microsoft implementation av standardbiblioteket, så kan man använda detta om man utvecklar på PC till exempel. Och så kan man använda samma kod till andra plattor. Så det här är faktiskt en riktigt bra implementation av standardbiblioteket. Och den är gratis. Jag tänkte ta och visa lite grann vad man kan göra, ge lite idéer. Jag tänker inte gå på djupet här, men jag tänker bara ge lite idéer om vad man kan göra med lite olika datatyper i det här biblioteket. Vanliga länkade listor. Standard set, det är väl inte egentligen en priority queue, utan det är faktiskt en sorterad mängd. Multiset, som tillåter multipla kopior på ett sådant objekt. Och standard map, som man kan se som en liten minidatabas i minnet. De här kan man använda för massor med olika saker. Den länkade listan är förmodligen den vanligaste datatypen i en större program, skulle jag säga. Så fort man ska passa ett antal element som kan variera mellan två parter, så använder man oftast en länkad lista. Och som sagt, de här kan man använda till allt möjligt. Och de här har visserligen en viktig begränsning, länkade listor, som man ska tänka på. Och det är att ska man hålla på att söka i dem ofta, så måste man göra en linjärsökning. Så ska ni hålla på att söka i den här informationen som vi stoppar in ofta, så använd inte listor. Utan använd den smarta om ni ska göra det riktigt ofta. För ni kommer att sänka på standard på det ni gör om ni använder en länkad lista för mycket sökning. En länkad lista är jättebra om man ska sätta in någonting först eller sist. Men så fort man behöver leta efter någonting i den, så är den dyr. Den länkade listan är också grunden till andra datastrukturer, som till exempel en kö där man sätter in saker först och tar ut dem sist. Och den här använder jag i min engine här till exempel hålla reda på vilka texture maps som ett objekt har. Därför att där behöver man ju ändå loppa igenom allihopa när man ska rita objekt. Olika typer av mappningar, specular maps, normal maps och liknande. Min objektklass håller reda på dem på det viset. Så att, ett typexempel i min engine är då att min objektklass är då, nu den här nedklippet, det saknas väldigt mycket kod där med. Den innehåller då till exempel alltså en lista på vilka texture maps har det här objektet. Vilka specular maps, vilka normal maps och så vidare har det här objektet. Och poängen med det är att här kan jag använda en länkad lista, eftersom ändå jag har ritat objekt måste jag ändå gå igenom alla dess texture maps, så då kommer jag ändå loppa över allihop. Då behöver jag inte använda den smarta strukturen. En annan grej man använder länkade listor till ofta är just när jag har ett antal objekt som behöver passas någonstans. Och det där antalet kan variera. Och i det här fallet så har vi, syns lite dåligt på den här. Men min poäng här är att här är till exempel entry pointen till occlusion culling algoritmen som gör en test på ett vad som skymmer vad på skärmen. Och här skickar vi då en lista av information. Ja, ser man lite där. Vi skickar helt enkelt en lista av information på vad är det vi
vi ska testa mot när vi ska testa objekt. Alltså. Ett annat exempel här. Det är den här occlusion-kallning-algoritmen som jag kommer att förklara lite mer om sen. Som också skickar en lista. Och här är det alltså helt enkelt information om vilka objekt som kan skymma andra. Här ser vi också ett typiskt exempel på användning av en länkad lista. Vi loopar över den, for-loopen här. Det är en typisk användning av en länkad lista, man gör en loop över hela listan. Det där kan man skriva på många olika sätt. Jag själv föredrar att skriva det på det långa uttrycket här. Därför att då kan man läsa, när man läser koden så ser man faktiskt vad det är som görs. Istället för att ha en typ defaktiv, som man ofta kan ha. Så jag föredrar att uttrycka mig på det långa viset själv, för då kan man dokumentera i sin kod vad det är som görs. En annan sak som vi ska lägga märke till också för er som är nya på C++ är att när man har sådana här iteratorer i listor så gör jag alltid pre-inkrement på dem. Gör inte IT++ där, för den kostar mer på standard. Det är typiskt en sån sak som nybörjare i C++ gör fel. Så gör alltid pre-inkrement på iteratorer, det är jätteviktigt. Vi kan gå till nästa slide här. De övriga datatyperna då, standard map, standard multimap, de är också några av de mest användbara klasserna i standardbiblioteket, därför att de har en sak som länkar listan inte har, snabb sökning. Ni kan alltså snabbt hitta ett element.